till vännernas stad. Välkommen, här är du alltid glad. Alla hjälper sina vänner, även de du inte känner. Vart du än går och vart du än ser, allihopa mot dig. Se, där kommer Harry, där är snabba Peter. Ryck ut med fart och hjälper dig snart såklart. Hör, nu kommer Anna. Se, där flyger Anna. Om någonting går snett så hjälper hon dig rätt. Välkommen till vännernas stad. Vännernas stad. Extrem cykling. Vem kommer först i crossbanan? Vad är din specialitet, Martin? Min är att köra på bakhjulet. Det här är jag bäst på i hela vännernas stad. Jag gillar hoppen bäst. Det där är slutet av backen. Ja, visst, hoppet. Det är du rätt bra på. Ja, ja. Ja! Barnen borde varit hemma nu. De sa de skulle komma hem till teet. Och det är nu. Ja, jag hoppas att allt är bra. Och hej Max, kul att se dig. Hallå där! Är Martin och Mia hemma? Jag är ledig eftermiddag så jag tänkte jag kunde hitta på något med dem. De är med Kalle. De har alla gett sig av till crossbanan i skogen. Åh, bra! Ja, fast de skulle egentligen vara tillbaka nu. Vi är faktiskt lite oroliga. Men... jag kan åka och leta efter dem. Åh, Max. Är du säker? Det är klart. Inga problem. Tack. Jag kommer snart. Okej, så den sista som korsar linjen utan att ramla av är en vinnare. Färdiga. Gå! Jag är ute. Jag är ute. Jag vann! Vi kör en gång till! Åh, oh, nej! Oj, ja! Ja! Kom igen då! Där är de! Ja, kom igen då! Kolla här! Jag vann! Hej, Max! Såg du det där? Åh, det var lysande! Vill du också vara med? Nej, jag skulle leta efter er. Er mamma och pappa är oroliga. Men... åh nej, det är väl inte dags för te redan, eller? Jo då! Det visste vi inte. Kom då, bäst vi skyndar oss. Det gör inget. Ingen stress nu. Max till Therese. Max till Therese. Hej Max, jag hör dig. Skulle du kunna stanna till vid kaféet, är du snäll? Hälsa dem att jag hittar barnen. Alla mår bra och vi kommer hem snart. Jag trodde du skulle vara ledig idag, Max. Det är jag. Jag gör bara en tjänst, det är allt. Okej, jag är där om en liten stund. Tack Therese. Nu, innan vi åker... ska Scoot och jag lite snabbt testa er crossbana? Jag tror inte den passar för Scoot faktiskt. Det är väldigt guppigt. Jag ska i alla fall göra ett försök. Om den är för svår så hoppar jag bara av. Han är som ett litet barn. Wow! Kom igen! Okej, nu prövar vi några hopp. Nu så! Wow! Ja! Hurra! Jag hinner med ett till!
visst! Fantastiskt, Max! Pröva den där största! Vi borde ge oss av nu. Max! Sista, jag lovar. Låt han göra det. Här. Tack för att du medlar oss, Therese. Är det säkert att du inte kan stanna på te? Tyvärr inte, jag måste jobba. Max sa att de kommer snart. Tack igen. Vi hittar den inte någonstans. Vi har letat överallt. Den är försvunnen. Åh nej. Jag kan inte åka på skot. Jag kan inte gå. Och nu har jag tappat bort telefonen också. Det gör mig till en ganska värdelös polisapa. Men du hör oss. Det var ju meningen att jag skulle ta hand om er och inte tvärtom. Det spelar ingen roll. Det viktigaste är att få hjälp. Oh, du har rätt. Okej, vad säger ni? Mia stannar här med mig. För man ska aldrig lämna en skadad alldeles ensam. Nej, precis. Martin? Du åker till kaféet och berättar vad som har hänt. Kalle, du cyklar till sjukhuset och hämtar hjälp. Jag är på väg, Max. Och hälsa att jag är ledsen, är du snäll. Okej. Och var försiktiga bägge två. Vi vill inte veta av fler olyckor. Scoot, jag tror ändå inget har gått sönder. Nej, förlåt Scoot. Det är inte ditt fel att du är en cykel. Eller att du är en sån dålig förare. Det är också rätt. Max, jag tror det är rätt uppenbart att du inte kan gå på den, eller hur? Förlåt. Det var bättre. Drick lite. Du vet den stora vägen in i skogen? Ja. Det är vid sidan om. Okej, håll i dig. Ja! Aj! Jag har brutit någonting. Nej, du har bara stukat foten. Nå, vad gör vi nu, Ted? På med stödförband. Ta det lugnt du bara. Han är jättebra på att lägga stödförband. Du trodde säkert att en av oss barn skulle ha skadat oss när vi åkte i backen. Inte en av våra säkerhetstjänster. Ärligt talat så trodde jag inte det. Men trots allt så är det ju Max vi talar om här. Sådär. Nu är vi klara. Det där är riktigt bra. Tack, Ted. Varför åker vi inte alla till kaféet? Där finns det te åt oss. Och kanelbullar. Och ännu mer. Vänta ett tag. Ted, skulle du kunna ringa upp mig? Okej. Ja. Ted till Max. Ted till Max. Ted till Max. Här är den. Kom nu allihopa, dags för te. Det lär väl inte vara sista gången vi rycker ut för att hjälpa Max? Nej, med en apa i polisuniform vet man ju aldrig vad som kan hända. Timba i det fria. God morgon, Harry. Hej, Peter.
Vill du ha någonting att äta, Therese? Det vill jag absolut, Tom. Jag ska bara släppa ut Timba. Det verkar som Timba också är hungrig. Smörgåsar. Dryck. Kamera. Hej, Timba. Hej på dig. Hallå! Tänker ni åka på semester? Vi ska spåra upp vilda djurs fotspår. I skogen, i vännernas stad. Wow! Jag visste inte att det fanns elefanter och tigrar i skogen i vännernas stad. Nej, inte såna djur heller. Vi tänker ta bilder av kaniner och djur och fåglar och sätta in dem i vår naturkunskapsbok. Du kan väl ta en bild av mig till er skolbok? Följ med, Svetja. Det blir kul. Tyvärr. Björn och jag måste städa upp på brandstationen idag. Det är inte vad riktiga brandmän gör. Riktiga brandmän gör alla sorters jobb, Martin. Inklusive att svabba golven och diska upp. Är du upptagen idag? Ja, tyvärr. Jag måste göra färdigt en del polisrapporter åt Bobby. Jag vet att du tycker att polisrapporter är tråkiga, Timba. Men det är en viktig del av mitt jobb. Stackars Timba. Varför tar ni inte med honom? Säkert? Säkert! Jag är säker på att han hellre är ute i skogen med er än att sitter inomhus med mig. Du, Mia! Titta här! Det är ett djur som har simhud. Spåret måste tillhöra en anka. Kom nu, Timba. Nu letar vi upp några ankor. Det är hundratals fotspår av ankor. Shh, Timba. Han är helt försvunnen! Timba! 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 Vad är det som hänt med dig? Jag tror han har fått en sticka i tassen. Kan du dra ut den? Ska försöka? Förlåt, Timba. Jag försökte bara hjälpa till. Vi tar honom till sjukhuset i vännernas stad. Tina och Ted vet hur man gör. Timba kan inte gå. Stickan kommer bara tränga in djupare om han lägger vikt på tassen. Vi kan bära honom till sjukhuset. Han är alldeles för tung. Vi måste göra någonting, Martin. Vi kan ju lämna honom här medan vi hämtar hjälp. Vi kan inte lämna honom. Han följer bara efter. Vi kanske kan binda honom vid ett av träden. Först måste vi skydda såret på tassen, så det inte kommer in mer smuts i det. Förlåt, gubben. Jag är så försiktig jag bara kan. Du kommer ha det bra här, vännen. Vi kommer tillbaka så fort vi kan, gubben. Jag lovar. Sitt, Timba. Sitt. Jag försöker leta upp Anna och ambulanspersonalen. Och jag berättar om det tråkiga för Therese. Och lugna dig, Mia. Du kommer att göra dig illa. Anna, vi behöver din hjälp. Timba är skadad. Han är i skogen. Therese! Timba är skadad. Var är han? Inne i skogen. Vi fick lov att lämna honom där. Han kan inte gå.
Är du verkligen säker? Det finns många platser som ser likadana ut i skogen. Jag tror det var här. Titta! Timmas fotspår! Okej, nu delar vi upp oss i två olika sökgrupper. Ten, Mia och jag går ditåt. Martin och Therese, följ med mig. Fotspåren slutar här. Det finns fler där borta, Tina. Timba måste ha gått ditåt. Här finns det färska fotspår. Kan det här vara Timbas hår? Det är absolut Timbas. Han måste ha rivit sig på buskarna när han gick längs stigen. Då vet vi i alla fall att vi är på rätt väg. Hitåt! Oh, vi trodde vi hade tappat bort dig, gubben. Hallå, kompis. Vad föreslår du, Tina? Tror du att du skulle kunna ta ut stickan med en pincett, Ted? Sitt still nu. Ah, den är ute. Duktig vovve. Lugna dig, gubben. Vi är inte klara än. Jag måste göra rent ditt sår och bandagera benet. Vi tar en bild av honom när han ser ut som en sårad soldat. Ett leende tak. Du är en jätteduktig kille. Du är värd ett leende. Och ni två är värd ett leende för att ni spårade upp honom. Tack så mycket. Tack så mycket. Du får inte röra så mycket på dig nu. Du kan inte lägga tyngd på benet på ett tag. Det här är din chans att få se hur en portabel sjukvård fungerar. Du kommer att bäras ut i skogen i vännernas stad med stil. Ser du? Där väntar Peter på att få köra hem dig. Hörru grabben, ta det lugnt nu. Du är tillbaka på polisstationen på nolltid. Sådär ja. Nu måste du hålla ett extra öga på honom ett tag framöver. Han måste få sitt sår rengjort 2 gånger per dag och han måste vila. Jag tror inte Timba kommer att bli någon lätt patient, Tina. Förmodligen inte, men annars kommer han inte att bli bättre. Tack för all er hjälp. Det var bara roligt. Vi ses. Vi ses senare. Alltså, vi gav oss av för att fotografera vår vilda natur. Men vi fick bara bilder på ankor och Timba med benet i bandage. Då får vi väl ta och göra om allting igen. Kan ni göra mig en tjänst? Det är klart. Visst! Ta inte med Timba nästa gång. Therese har rätt. Låt honom komma över det här äventyret innan ni tar med honom på ett nytt. Vill ni ha skjuts hem? Ja, jo, tack! Hoppa in! Bergsutryckningen. Nå, Martin och Mia. Är ni säkra på att ni har allting? Ja, mamma! Dryck? Ja! Massor av mat? Det vet du väl. Oh, jag har min i min nya matlåda! Åh, det var väl bra, Kalle. Ja, men då så. Ha det nu så bra allihopa. Och glöm inte att säga till mig vart ni går. Nu då! Hej då, mamma! Hej då. Så, jag har bestämt att jag aldrig någonsin ska tappa bort en nyckel mer, Hanna. Säkert? Hur kan du vara så säker, Max? Enkelt. Jag ska hänga den på en speciell krok utanför ytterdörren. Då vet jag ju vart den är. Eller hur, Timba? Åh, kom igen! Det är en bra idé. Den bara måste funka. Hallå, My! Hej på er. Jag ser ryggsäckar. Ska ni iväg på en utflykt? Ja, till Vännernas berg. Åh, det är en härlig dag för det. Ja, och jag har en ny matlåda, My. Kolla! Åh, jag ser. Den ser strålande fin ut. Oj, försiktigt. Solen reflekterar väldigt starkt när det träffar i metallen. Åh, oh, förlåt mig. Ingen fara. Ha så kul då. Jag håller ögonen på er. Tackar. Hej då. Kolla nu! Kolla nu! Kolla hur långt jag kan hoppa. Är det dags för lunch nu?
Kalle, det är tredje gången du frågar. Du verkar bara ha mat i skallen idag. Nej, inte alls. Det är din nya matlåda. Du längtar att få öppna den, eller hur? Kanske. Hörrni, kolla. Vi kan se My härifrån. Hej, hey, My! Hon ser oss. Det är väldigt, väldigt varmt nu. Vi stannar en stund. För lite lunch, kanske? Låt gå då. Du vinner. Kom nu, vi letar upp lite skugga. Vi måste se till att vi tar med oss alla sopor. Hörrni, det här är inte vårt. Du har rätt. Men det ser inte ut att ha legat här särskilt länge. Det måste finnas fler folk här ute idag. Ja, folk som verkligen inte bryr sig om att hålla naturen ren. Kan du se några andra, eller? Nej, men jag kan se rök. Rök? Ja, titta! Där borta! Det kanske är de andra som är på picknick. De måste ha tänt en lägereld och inte släckt den. Kan vi släcka den? Aldrig! Den sprider sig för fort. Det är ett jobb för brandkåren. Vi måste tillbaka och larma Raff. Martin! Aj, förlåt. Jag har ingen möjlighet att fortsätta. Gå före ni två och varna Raff om elden. Man ska aldrig lämna någon ensam som har skadat sig. Jag stannar hos dig. Kalle, kan du fortsätta och ge larm? Det är klart jag kan. Titta bara. Var försiktig bara. Ja då. Åh, bra. Där är My. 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 Åh, hon ser mig inte. Jag vet att hon inte hör mig. Vad ska jag göra? Åh, jag vet! Hon sa ju att den här metallen gav starka reflektioner. Det här kanske hon ser. Vad kan det där vara? Jag tror det är Kalle med sin nya matlåda. Det är som en signal. Det kanske har hänt något. Bobby, det är någon som signalerar från vännernas berg. Kanske ett av barnen har råkat illa ut. Tack, My. Det låter som ett jobb för Max och Hanna. Be dem ta en titt, är du snäll. Absolut. Sådär, en ny krok. Nu återstår bara att hänga Hannas nyckel på den. Och var är den? Var är nyckeln? My till Max. My till Max. Jag kan höra dig, My. Vad är det? Det är en möjlig nödsituation på vännernas berg. Bobby vill att du och Hanna tar en titt. Oh, uppfattat. Det är inte sant. Var är nyckeln? Jag la den här. Jag är säker på det. Eller hur? Max, var är du? Jag kommer, My. Ett ögonblick. Oh, kom igen. Kom igen, kom igen. Åh, oh, var är den? Timba, var hittar du den? Ja, oh, tack gubben. Jag måste ha tappat den igen. Ja, oh, nu drar vi. Åh, elden sprider sig. Och närmar sig. Skynda dig, Kalle. Maxi-björne! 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 Jag kan höra dig. Björne, det brinner uppe på vännernas berg. Norra sidan. Det verkar sprida sig väldigt fort. Okej, uppfattat. Jag vill att du återvänder hit till brandstationen så fort som möjligt. Det är uppfattat. Vi återvänder.
tänkte att vi ska titta där borta. Maxi Tina! Jag hör dig. Skadade på Vännernas berg. Martin har stukat foten. Han kan inte gå. Men Mia är med honom. Tack så mycket. Vi är på väg. Fortsätt bara, Fanny. Det är en stor brand, så Hanna behöver full tank. Hur går det för oss, Tom? Nästan klara. Lite till, Fanny. Mer! Okej, sluta. Det är klart. Hur känns det där då? Mycket bättre. Tack ska du ha. Oh, titta! Där kommer Hanna! Vilken stor brasa! Okej då. Du måste sväva över. Sen släpper vi vattnet. Okej! Vänster! Vänster! Stanna! Beredd! Släpp nu! Det är fantastiskt! Bra jobbat, Max och Hanna. Är det släckt? Japp, vi klarar det! Ja! Din vrist kommer snart att kännas bättre. Det är bara en stukning. Bra gjort allihopa. Bra jobbat. Speciellt Kalle som larmade om branden. Och Mia som gjorde helt rätt när hon stannade kvar hos Martin när han hade skadat sig. Vilken tur att jag hade min nya matlåda. Vet du vad? Det är det perfekta stället för mig att förvara Hannas nyckel på. Va? Skoja bara. Men jag måste fundera ordentligt över vad jag ska ha den framöver. Eller hur, Timba? Välkommen hit till vännernas stad. Välkommen, här är du alltid glad. Alla hjälper sina vänner, även de du inte känner. Vart du än går och vart du än ser, allihopa mot dig ler. Se, där kommer Harry. Där är snabba Peter. Ryck ut med fart och hjälper dig snart såklart. Hör, nu kommer Anna. Se, där flyger Hanna. Om någonting går snett så hjälper hon dig rätt. Välkommen till Vännernas stad. Vännernas stad. Chokladmuffinsräddningen. När kan vi gå till basaren, mamma? Inte förrän vi har lagat klart allting. Vi har en stor order den här morgonen. En sats chokladmuffins och så många koläpplen vi kan göra. Åh, nej! Basaren är det enda tillfället på hela året som vi får en chans att åka i ett utryckningsfordon. Peter polisbilen! Harry brandbilen! Och Anna ambulansen! Snälla mamma! Okej. Så fort ni är klara med kolaäpplena så kan ni gå och träffa era vänner. Okej. Mer vatten, Fanny! Du kommer snart vara ren och skinande, Harry. jag har fått tvål i ögonen. Du måste ju blunda! Okej, du är klar. Jag undrar om Peter och Anna kommer vara lika rena och fina som jag. Knappast. Idag kommer vi lätt att slå alla utryckningsfordon i Vännernas stad. Tack för att ni tog hand om Timba i morse. Bobby och jag hade aldrig kunnat rengöra Peter med Timba springande kring fötterna. Varsågod, lilla vän. Han vill ha mer, Therese. Det räcker, Timba. Jag vet att du älskar chokladmuffins mer än något annat i världen. Men choklad är inte bra för hundar.
Kom nu grabben, nu letar vi upp Peter och Bobby. Vi ses senare. Vi ses på basaren. Ser bra ut, Tina. Jag måste kisa när jag ser på annars skinande kaross. Du skulle ju alltid kunna hjälpa till, Ted. Nej. Du gör ett fantastiskt jobb. Latmask, du bara låter Tina göra allt det tråkiga. Shh, Anna. Oj, Peter. Vi kom först till basaren. Haha! Det visar bara hur fel Harry och Anna har. De säger alltid att de är snabbare än jag. Men vi slår dem jämt. Kan du se honom, Peter? Nej, Bobby. Vart har han tagit vägen? Jag ringer Björne. Inga problem, Bobby. Vi håller ögonen öppna. Du, Raff! Ja, Björne? Håll ögonen öppna för Timba. Hon har gett sig av på promenad och Therese är orolig. Det lovar jag. Jag säger till My också. Det låter jättebra. Varför skulle Timba försvinna när det är basar? Jag vet inte, My. Han missar ju allt det roliga. Det var det sista äpplet, mamma. Jag hade hoppats att ni kunde ta med er äpplena, men kolan är ju klibbig. Då stelnar nog snart. Ni kan väl ta med kolaäpplena till basaren tillsammans med chokladmuffinsen. Okej, stick iväg då. Ja! Tack mamma. Hej då pappa. Du Björne, det där låter som Anna. Hallå där. Jag fick precis ett samtal från Bobby. Timba är försvunnen. Va? Han har visst sprungit bort. Vilken skärning. Han missar ju allt kul med basaren. Oh, fort, skynda dig hit. Ta en titt på det här. Kom inte för sent till basaren. Nej, vi är på väg nu. Jag hämtar bara koläpplena. Hej Peter, får vi åka med? Vad är det som har hänt? Timba är borta. Här kommer stans bästa polisman. Wow! Jag behöver inte åka runt i Peter polisbil för vi är så snabb jag är. Det luktar brandrök! Ett jobb för Harry och brandkåren. Men brandkåren och alla andra räddningstjänster är på basaren. I så fall är det här ett jobb för den modigaste polismannen i Vännernas stad. Fantastiskt. Vad var det? Ingen aning. Jag hör ingenting när sirenerna är på. Chokladmuffins! Och de är inte brända.
tack vare mig! Kan vi få höra det en gång till, hörni? Ett, två, tre. Nu! Tack för åkturen, Fanny. Är det säkert att vi inte mosar dig? Ni? Mosar mig? Det är helt omöjligt. Titta där! Där är mamma och pappa! Timba! Rör inte, Timba! Du ramlar! Okej, jag tänker sänka ner er. Håll er. Vi har hittat Timba! Han är fast i ett träd! Ta det lugnt allihopa. Fanny vet exakt vad hon ska göra. Högre, Björne. Lite mer till vänster nu. Lugn bara, Timba. Jag har snart fått ner dig tryggt och säkert. Ja! Hon klarar det! Åh, Timba, du mår bra! Mamma, var är chokladmuffinsen? Vi vill ge inte Timba! Han är värdig efter allt han har gått igenom. Jag glömde muffinsen i ugnen. Det är nog bara aska av dem nu. Om du lämnar ugnen på hela eftermiddagen kanske kaféet står i lågor. Flytta er! Titta vad jag har räddat! Ta-da! Chokladmuffinsen! Tack så mycket. Du är en hjälte! Vad skulle ni göra utan mig? Ännu ett utmärkt jobb utfört i vännernas stad. Far och son. My, vad är det med dig? Du låter förfärlig. Ja. Jag har fått en hemsk hosta och förkylning. Åh, stackare. Håll dig varm och vila lite nu. Ska försöka. Therese, är det säkert att det går bra att jag åker och fiskar med Ted? Det är klart att det går bra, Bobby. Ni två är värda en far och sondag ihop. Jag hoppas att vädret håller i sig. Jag behöver låna Peter för den här resan. Men hur ska hon klara sig utan en polisbil? Om jag måste ta mig någonstans fort så kan Max köra mig på skot. Och My är alltid här och tar telefonsamtalen. Och jag har ju Timba också. Jag är säker på att vi kan klara oss utan dig idag, Bobby. Du har jobbat så hårt under din praktikperiod, så en dag med din pappa kommer bara göra dig gott. Det känns inte bra att lämna dig ensam, Tina. Sluta oroa dig nu. Ha bara roligt. Och jag älskar att vara vid havet. Och jag älskar att vara vid havet. Hej då! Ha så kul! Men fy vad du låter, My. Det är en trafikstörning någon kilometer. En trafik vadå? Trafikstörning. Sluta prata, My. Jag får lov att ringa sjukhuset. Tina, det är Therese. Kan du komma och undersöka My? Hon mår inte alls bra. Apport, Timba. Apport. Polisstationen i Vännernas stad. Hallå, det är en allvarlig trafikstörning 1 kilometer lång vid en vägkorsning längs stans huvudled. Tack för meddelandet.
Jag kommer dit så fort jag kan. Förlåt, My. Var det det du försökte berätta när du tappade rösten förut? Jag har kontaktat Tina. Hon kommer förbi snart med lite medicin åt dig. Max, kan du höra mig? Max? Ta det lilla lugna. Jag kan ta hand om polisstationen medan du läser trafikstörningen. Ja, jag är boss. Okej, Timba. Nu ser vi till att trafiken i vännernas stad flyter på igen. Det här är livet, Ted. Det kan du skriva upp, Fasane. Om Bobby och Ted inte kommer tillbaka snart får de stora problem. Det är lätt som en plätt. Bara sitta och vänta på telefonsamtal. Polisstationen i vännernas stad, det är Max. Hur kan jag hjälpa till? Max, jag vill att du lämnar ett brådskande meddelande till Therese. Hälsa henne att tidvattnet är på väg och jag vet inte vad Ted och Bobby är. Åh, det ska jag göra. Jag är boss. My, du låter förskräcklig. Jag mår förskräckligt. Jag är boss. Jag sticker iväg till sjukhuset på en gång och skaffar medicin åt dig. Hoppsan, jag glömde nästan. Hälsa Therese att Peter ringde in ett meddelande. Tidvattnet är på väg och han letar efter Ted och Bobby, okej? Okay? Nej, Max, åk inte. Vad ska vi ta oss till, farsan? Jag har faktiskt ingen aning. Och det verkar som vi sitter ordentligt fast. Det är Tina. My har tappat rösten och hon kan inte sluta hosta. Ingen fara. Jag är på väg bort till polisstationen med mediciner till henne. Hur visste du att hon var sjuk? Therese ringde mig förut. Åh, skynda dig. My mår verkligen illa. Jag är boss och jag tycker vi är värda en rast. Vad säger som en trip till havet, skutt? Anna, vad kul att se dig. Vad är Tina? Hon undersöker My. Oh, jag hoppas hon blir bättre snart. Vi klarar oss inte utan att hon tittar ut från sitt torn och ser efter oss alla här i vännernas stad. Hej på dig. Hej, hur mår hon? Hon har hög temperatur och är febrig. Jag satt till henne och vilar rösten lite. Therese! Peter försöker hitta Bobby. Tidvattnet. Om du inte vilar nu så kommer du att bli riktigt sjuk. Jag anropar brandförsvaret. Anropar Björne, kan du höra mig? Tack för att du kom så fort, Björne. Jag hoppas vi inte kommer för sent bara. Kolla fasan! Peter kommer få hjälpa oss! Peter! Min hjälte! Snabba på! Hoppa in innan tidvattnet stiger ännu mer! Åh, tack Peter! Åh, tack ska du ha! Du klarar det Peter! Kom igen! Du klarar det! Hörru, Max! Har du fört vidare mitt meddelande till Therese som jag bad om? Inte precis. Men jag sa till mig och säga till Therese om de träffades. Åh, Max. Peters telefon är vattenfylld, så vi kan inte ringa. Kan vi lita på att du kan lämna ett meddelande till Therese, eller? Visst! Hälsa henne att vi behöver hjälp med att dra upp Peter från stranden innan tidvattnet kommer. Vi behöver hjälp med att dra upp Peter från stranden innan tidvattnet kommer. Det är uppfattat! Gör oss inte besvikna igen. Therese, jag har ett meddelande till dig. Du hade ett meddelande tidigare som du glömde lämna till mig. Jag är ledsen för det, men jag kompenserar det nu. Peter är fast på stranden när tidvattnet kommer. Han behöver hjälp på en gång. Vi sticker dit omedelbart.
Följ med oss. Vi kanske behöver din hjälp. Okej, hörni. Sätt igång nu. Kasta boxerlinan till honom. Sådär, ja. Kom igen nu, Harry. Kom igen då, Fortig. Ja, kom igen. Kom igen. Åh, tack för att du räddade oss, Harry. En vanlig arbetsdag bara. Nej, Rofasan. Vi kan väl fiska någon annan dag? Ja, men nästa gång åker vi när tidvattnet är över. Är du snäll och lägger den här halsduken runt Mys hals och ger henne ett varmvattenskrus när hon lägger sig? Det ska jag absolut. Tack så mycket. Åh, jag känner mig redan bättre. Tinas yllehalsduk är så varm och mysig. Tänk vad mycket folk på en så lugn dag i vännernas stad. Maxat med Max. Jag vet inte, man kan inte riktigt kalla det musik, eller hur? Bara massa oljud, ingen melodi, kan inte höra orden. Vad sa du, Harry? Jag sa, glöm det, ni hör mig ändå inte för allt oljud. Okej, bäst vi gör oss redo. Låter som konserten är slut. Konsert, eller hur? Ja, men du ska ju vara i tjänst nu, Max. Fortsätt framåt, tack. Sådär, ja. Knuffas inte. Fortsätt framåt. God morgon, Therese. Peter? Ja, god morgon på dig också, Timba. Oh, jag vet inte hur det är med dig, Therese, men mina öron har fortfarande inte repat sig från konserten igår. Vad i hela friden! Max! Max! Men ska det vara så? Max! Är det något som är fel, Bobby? Ja, det kan man verkligen säga, du. Va? Vad i hela friden spelar du på? En gitarr? Jag ska bli en rockstjärna! Jag trodde din ambition var att klättra i rang och bli en polisinspektör. Bobby, det har rapporterat sin skador på brandstationen. Kanske skadegörelse. Jag tar Peter och... Nej. Max fixar det där. Eller hur, Max? Jag är på väg! Måste kolla till din sirenskot. Den är inte tillräckligt rockig. Hej, Fanny. Jag hörde att ni haft lite bekymmer här. Sabotörer som hälsat på. Nej, inga sabotörer. Det var Harry. Han liksom backade in i garaget och ställde till det. Det hade något att göra med det där hemska oljudet vi hörde tidigare. Oljudet? Vilket oljud? Menar du att du inte hörde det? Hemskt var det. Högt och skränigt. Och vem vet vad som kan ha åstadkommit det. Men det lät faktiskt lite som en gitarr. Ja, men om det inte finns något mer att hjälpa till med här så säger jag då. Hej då! Okej, hej då! Ja, det där lilla jobbet var snabbt fixat. Det var ingen skadegörelse alls, bara lite slarv från Harry. Vad bra! Så, nu återvänder jag tillbaka till min gitarr. Rock'n'roll! Ha?
ju blivit stulen! Nej! Hjälp! Polis! Polis! Vänta lite. Jag är ju polis. Och jag ska till botten med det här. Får se. Vad är det första man ska göra på en brottsplats? Leta efter ledtrådar. Några sandkorn. Och vad jag kan se så verkar de komma från stranden. Jag kanske kan hitta fler ledtrådar där. Kom igen, Scoot! Vi har ett fall att lösa. Max! Det är Max! Hej, Max! Vi bygger ett sandslott. Ja, jag ser det. Det kommer bli fantastiskt, för jag är den bästa sandslottsbyggaren i världen. Hur länge har ni hållit på att bygga sandslottet? Ja, inte länge, men det kommer bli enormt. Har ni sett någon misstänkt här nere på stranden idag? Nej, vi gick ner hit för att komma ifrån det där hemska oljudet. Någon försökte spela på en gitarr. Det var vidrigt. Hej, ja, angående den där gitarren. Har du sett? Om jag kunde spela gitarr så skulle jag spela mycket bättre än det där. Jag skulle vara den bästa gitarrspelaren i hela världen om jag kunde spela på en. Okej, och ni två då? Ja, faktiskt så. Såg vi någon som uppförde sig lite konstigt? Hur såg de ut då? Jag såg honom inte så bra faktiskt. Inte jag heller. Han smög omkring där borta. I någon minut eller två. Ja, bara lite sjögräs. Vänta lite. Det här är inte sjögräs. Det är dammgräs från vänskapsparken. Och stackars liten. Ja, jag tror att hon kan ha brutit vingen. Tina! Ted! Hej Max. Jag är på jakt efter en gitarrtjuv. Och ledtrådarna har fört mig hit. Gitarrtjuv, va? Ja, jag hoppas att vem tjuven än är att han stjäl gitarren som vi hörde tidigare idag. Vilket oväsen. Ja, har ni möjligtvis sett något misstänkt här omkring idag? Nu när du säger det, jag såg faktiskt någon där vid buskarna där borta. Han sprang iväg precis när vi kom. Intressant. En liten bit av ett rep. Ja, en påtaglig doft av dieselolja, hav och... fisk. Spänningen tätnar. Den som ni såg måste ha kommit från hamnen. Den här repbiten bevisar det. Jag ska fånga tjuven. God morgon, Botis. Jag är ute på ett viktigt spaningsarbete. Har du lagt märke till något utöver det vanliga idag? Nej. Ja, förutom ett förfärligt oljud tidigare. Det lät som om någon körde en gitarr genom en köttkvarn. Ja, Jo, det var en sak till. Ja? Jag såg faktiskt någon vid de där oljefaten för en liten stund sen. Jag vet inte vem det var, men jag tror inte han gjorde någon nytta. Tack, Botis! Den här personen, hade han möjligtvis en hund med sig? Jag tror inte det. Och ändå ligger några hundhår här. Och om det nu är så att jag inte misstar mig helt så tillhör de Timba. Hej Max! Senare Peter! Jag tror att jag går till botten med fallet om den försvunna... Gitarren? Min gitarr! Så det var alltså du, eller hur? Nej Max, det var jag. Du, polischefen, en gitarrtjuv! Det kan man säga Max. Jag lämnade alla ledtrådarna åt dig. Och du följde efter dem som ett riktigt proffs. Jag kunde inte ha gjort ett bättre jobb själv. Men, va? Jag menar... Jag ville bara visa dig vilken duktig detektiv du är. Mycket bättre detektiv än gitarrspelare. Ja, jag antar att jag har en bra bit kvar när jag kan kalla mig själv för en rockstjärna. Och jag måste medge. Ja, jag gillade mitt spaningsarbete. Det var kul. Men visste alla de andra om det? Ja, de var inte glada på ditt gitarrspelande heller. Nej, jag vet. Du kanske inte är någon duktig gitarrist, Max. Men som polisman är du toppen.
Max, kommer du att lämna tillbaka gitarren till affären? Nej, jag ska öva massor. Jag ska bli en lika bra gitarrspelare som jag är detektiv. Nej!